Let's play Minecraft online! Hej allihopa, det är Lola 2 och Biblo 2 här. Och i det här avsnittet vet jag att vi skulle bränna upp trädet. Så vi gör det nu. Och det är natt också, så det var bra. Jag kör på Peaceful. Nej, bra. Okej, men... Ja, vi ska rädda det sista av trädet som vanligt. Det är tradition. Okej. Sen får man springa till jorden. Det var väldigt mycket i det här trädet. Ja, vi kunde ju hackat bort allting istället. Nej, men då skulle löven försvinna. Då skulle det inte bli någon brand. Åh, jävlar. Branden kommer till mig nu. Den kommer till mig igen. Den kommer till mig. Nej! Rädda dem! Ah, du är redan! Nej, stackars trädet! Ja. Ja. Jag hinner rädda väldigt mycket. Jag med. Kom upp här, jag kan rädda något mycket. Så, jag räddade typ och zombie. Jag ska rensa poolen för zombieblod. Nej, jag ska. Jag ska rädda den till. Bra. What? Min axe är snart slut. Jag skadas inget. Men jag vill skadas, det blir kul. Ja, men vad in med då? Det är jag. Aj. Åh, oh, då tog min axel ut. Syn. Eller ja, den var min. Men förut var den. Där. Här har vi sett miniträd. Rädda miniträdet. Kvinnor och barn först. Ta miniträdet. Det är barn. Och var är kvinnorna? Det är det här som är barnet. Det är det viktigaste. Okej. Okay. Så. Kolla, här är ett heligt löv. Kolla. Elden försvann. Nej, rädda träbiten. Tänd eld på det igen. Nej, den försvann. Sen den får det stora moderträdet. Så. Ingen får gå nära mig om jag får inte en stil. Där, jag inte ser. Inte på mig, du vet att jag är buggad. Jag såg inte ens där borta. What? Nej. Kom igen. Snälla, en gång. Krepper. Kom nu, Creeper, du ska hjälpa mig. Han kom inte på dörren. Nej! Hjälp! Säg hej till döden. Nej. Nej, faktiskt inte. Seriöst. Okej då. Jag har ett rörande föremål. Var? Ah, där. Vänta, vem sköt? Han. Var min hund? Är min hund död? Ja, jag var inte död, så jag tror att han ligger kvar här. Ja, det gör han. Kom nu, hund. Nej, du får inte ta över honom om det ens går. Nej, det går inte bra. Oh, vänta. Den har två ljuset kvar, då använder jag den på dig. Så, jag har taskig i det här avsnittet. Okej, men i förra avsnittet i alla fall så automatiserade vi vårat hus. Eller ja, vi. Han gjorde det. Och hackade trä. Så här måste man springa, därför kan det inte komma in några. Ah, jo, du kunde det. Okej. Jag måste inte springa ut. Okej, men det är bra. Träbit! Det brinner också. Jag har inget block. Malvin Studios. Varför? Nej. Nej, jag har inga pilar kvar. Fanns det någon gång pilar för att fråga om dem? Va? Fanns det någon gång pilar för att fråga om dem? Fanns. Här är min hund. Vad sa du? Falser är någon gång pilar för att fråga om dem. Falser. Fals. Det finns choklad. Var är din hund? Den är här. Han teleporterades eftersom jag skadades. Ja, om det är för att de sitter ner. Mm. Gud vad jobbigt. Jag vet. Alltså, det funkar inte så. Nej. Det finns några heliga träbitar kvar. Ja. Kvinnor och barn först. Och det här är ett barn, va? Ja, det eller finns inga kvinnor. Barn. Det finns bara barn. Ja. Inga män heller. Jo, männen är de stora motorträden. Ja, men de finns ju inte längre. Nej.
Kolla nu. Jag hoppas han vägrar att gå. Lägg in hunden i ditt ställe igen. Det jag hoppas att... Vänta, han kommer nog automatiskt in där om jag gör lite så här. Ja. Nu, ja nu kommer han in. Nej, han måste bort från denna dörr. Nej, han kommer in snart. Öppna inte dörren snälla. Nej, seriöst. Ja. Han skulle ha kommit in. Han är så osmart att han inte gjorde det. Nu så. Nu kommer han in där. Nej, men! Alltså du skojar mig. Jag kan kolla på den här. Jag kan kolla lite på min skärm. Skrepa ut honom. Nej. Bra. Då blir han arg på dig. Alltså han är konstig. Nu får du komma in här. Hund! Kom. Dong, dong, dong. Det är 10 gampar du, det kan jag ta in till. Gör inte det. Gampar du ska man ha till potions. Okej då. Vi har en ny låda. Vänta, så lägg din hund först. Till vår fördel. Lägg din hund först. Du har en trälåda, vet du vad? Just. Den är lagt så sen. Någon har lagt trä. Inte det där är inte trälåda. Det här är trälåda. Det är allting som är gjort av trä där i. Ska allting. Träplankor. Det är inte första gången du tänder ett huset. Nej. Alltså du, vad skulle du göra med din hund egentligen? Han kan ju vara här. Nej. Det kan han inte. Vi sätter honom. Han kan ju inte dra där. Då får vi flytta honom. Mm. Ut med dig. Så. Vad ska dörrvakten. Men inte på dörren. Nu har vi en vakthund. Kom. Gå och mina du förresten. Okej, kom. Jag får inte med. Mm. Men varför måste jag gå med? För att då kanske du hittar en spawner. Mm, okej. Jag är inte med mig. Mina sticks! Var mina sticks? Mina sticks? Är det att jag har dem? Jag måste ha dina sticks. Eller ja, mina sticks. Är de här? Ja, det är de. Jag behöver dem. Jag kan inte leva utan mina sticks. Och trä. Inte i mine i alla fall. Men det kommer. Ja, så då får du ta och gå och mina. Mm. Hur går det? Nej, det går inte bra. Men jag hittar inget. Ja, men var förra gången? För där fanns det ju iron. Där. Creeper. Nej, jag har inga pilar. Nej! Vad är han? Hur kom han? Han skadades. Han kan inte sitta där. Mm, vänta. TP, dog. Okay. Oh, vad gör du? Jag är på att fixa redstone-grej. Förlåt då. Kan du göra så att han sitter för alltid hemma? Det, jag tror att det går på singleplayer. Och det här är en avvärld som borde funka. Mitt råd är att göra sig av med honom. Det är ditt råd. Jag gillar honom. Han får inte dö. Helst inte i alla fall. Men vad gör du? Jag gör ett crafting table. Okej. Okay. Det kändes lite konstigt med bara ett. Mm. Så 9,5 minut in i inspelning så gör jag ett crafting table. Ja. Yep. Så trevligt att veta. Ja. Mm. Jag vet inte vad jag gör nu. Inte. Och det bryr jag mig egentligen inte om det är bara TP. Mm. Och vad gör du nu? Jag ska ju planta träfarmen tror jag. Har du några saplings? Nej. Då borde nog alla ligga här.
Fast det ligger ingen här. What? Vår träfan är helt borta. Är den? Här är det enda spåret. Kolla, en säpling. Men jag kan tyvärr inte se. Kan inte du följa med mig, Majna? Ta miningssakerna och så får TP. Jag kommer ganska så snart, men vänta lite grann. Ta dina miningssaker så kan du TP. Eller? Nej, men då kan vi inte TP oss upp igen. Precis. Då får vi hitta upp. Eller så får någon dö och så går vi omgångar. Ja. Ifall det funkar. Ja, det funkar. Oh, här var det. Är du säker? Ja, det gör det. Jag ska bara gå och farma fåren och lite annan sak först. Men så här träffar jag på spidern förut. Kom ihåg. Ja. Med gruset. Mm. En hit till då. Jag fick krut. Nu kan jag hitta upp härifrån, tror jag. Jag kan söka, men jag tror det. Vad gör du nu? Upplänter kor. Men du... Ja. Jag går runt. I minen. Kanske inte längre. Alltså, det blir något fel på min skärm. Jag ser inte hjärtan. Ja. Det är nog datorn. Nej. Nej. Måste jag ta kol? Ja, det okay. Behöver vi. Okej. En, två, tre, fyra. Nu har den noll ljuses. Vet du vad man gör då? Då craftar man den. Åh, men då slösar det en ljus. Ja. Så. Jag tror inte jag har varit här förut. Nej, det har jag inte. Creeper party. Nu går jag upp, men jag kommer gå ner igen, men ändå. Var är du? Där! What? Har vi en så... Har vi ett hål här? Ja, där faktiskt. Ja, okej. Okay. Lite mine. Okej. Okay. Den här minen tror jag var ganska bra, men den jag hittade är iron. Ingen gold, inget diamonds, inte någonting. Fast det är inte så konstigt att jag inte hittar diamonds. Men jag tycker att du borde gräva en gång på 12 block. En gång på 12 block? Ja. Var? Jag bygger en till miner, tror jag. Eller ska jag göra det? Vi kommer nog få byta miner, men alltså inte nu. Den här minen var inte så bra. Nej. I'm afraid it's not. Okej. Okay. Men det ska bygga på huset. Det behöver vi. Alltså, bara för att det skulle vara ljust. Ja. Boom. Nej. Det ser så fult ut. När det brinner på sten. När det brinner på sten. Ja, det ser fult ut. Jag går upp nu. Nu är det slut på mitt grottaventyr. Eller inte. Jo, kanske! En battle. Okej, inte än. Nej, vi saknar ett lysande pump och barn. Skaffa ett då. Jag har inga pumpabarn med mig. Men jag har 33 iron. Och det som inte tog ner pumpor var konstiga. Ja, enligt mitt, eller ja, enligt mitt första avsnittet tror jag. Mm, ja, det, jag tror att det var sjätte avsnittet. Okej.
Avsnitt nummer 6. Jag grävde mig upp i naken. Oh, vänta, skaffa jättemycket sand därifrån. Då är jag en iron shovel. Just det, vi kan göra glas. Eller ja. Precis. Oj, jag måste skynda mig att bygga klart där. Vadå då? Nu är det natt. Mm, vi får ju timesetta. Just det. Eller alla orange sheets för mig när det är öppna långvärld. Ja. Annars skulle inte jag kunna. Ja, just det. Vad gör du nu? Inte mycket. Varför tog du inte ett? Man spelar om. Jag tog inte noll, jag tog dig. Det där ska gå och kolla om det blev ett liv. Mini ed. Ja, jag älskar det. Men jag ska kolla om jag gjorde ett liv. Alltså, jag kastade dig. Här är man. Nej, inget liv. Inte undra på. Nej, inte så konstigt. Jag stack helt parkour. Va? Vad är det här? Och det är bara jag som försökte få bort din hund för alltid. Nej! Den har fått leva där ensam jättelänge. Inte snällt. Stackars hund. Du borde få ligga. Men den skadades ju och den följde inte efter dig, så du borde faktiskt ha den sådär. Så här. Ja, då följer den inte efter dig. Mm. Sen så blir det buggad ljus också. Gillar du buggat ljus? Ibland. Det var något skumt med den här. Jag skulle bygga ut hela huset så att det inte ser konstigt ut. Mm. Jag bygger ut ett helt hus bara för att jag vill att din hund ska försvinna. Jag fick lite mer än stacksan. Ja, och jag fick pilar också. Men kan jag få mig på taket här ute? Mm. För att börja arta sig. Du ser min design och du gillar den. Eller hur? Jag vet inte. Jag måste bara dela upp kolen. 32. Nej. 40. Men så tänkte jag att den sista raden av den här sidan, för ifall vi hittar någon annan sädeslag, grejs, så kunde vi ha, helst meloner då, så kunde vi ha en sån här stödande med sån chests, farm chests med alla typer av seed, hose. Ja. Hjälp mig med taket. Okej. Okay. Jag kommer snart. Jag är här. Ska jag hacka wheat istället? Nej, jag vill inte. Du kan få lite trä. Kolla. Woo. Ha, snyggt. De kom ner i vattnet. Långkastning. Mm. Det där var fult. Hacka kolla. Fix it. Jag har ingen hull. Är du att du har från förra avsnittet? Nej. Nej, det har jag inte. Du går och tar fram den i kästen då. Det spelar ingen roll om jag hoppar nu överallt. Pumpabarnen växer så konstigt. Varför det? Du växer på båda hållen eller? Ja. Ja, men det är inte så konstigt. Jo. Det är tvångsväxling. Ja, det är konstigt. Vänta, ska jag göra allt trä till riktigt trä? Alltså allt som trä till riktigt trä? Inte allt, men du kan ta det som du fick. Okej. Okay. Fast jag behöver lite dirt. För att bygga mig. Vart jag kan gå. Men var skulle jag ha hoe? Men. Och så skulle du fixa taket. Du får visa dig en fläck. Nej. Varför hoppar du där? Vad gör vi? Du skulle göra taket. Okej. Okay. Taket? Mm. Inte väggarna? Nej, väggarna gör jag. Taket är du. Ska det vara så här högt tak alltså? Ja, som jag börjat där. Här. Ja.
Det här är ett standardhus. Men ska vi inte börja göra nya hus? Ja, men det kan vi göra när jag har köpt låtar, tänkte jag. Mm. Då kunde vi spola framåt med en låt. Mm. Okej. Okay. Så. Jag går dit. Och jag kommer ihåg i andra versionen när man bara kunde typ... Man kunde inte ens gå i Wint då, eller hur? Jag vet inte. Jag har glömt. Okej, det är typ 10 minuter kvar, va? Ja. Okej. Går det? Lite kvar. För mig går det bra. Inte längre. Jo då. Ska jag ha fullt tak så det är täckt överallt? Ja. Okay. Då behöver jag nytt trä. Jag buggade. Nej, det gjorde jag inte. Men... Tack, tack. Det räcker, tror jag. Ja, det räcker. Så. Bam. Visst är det mysigt? Nej. De behöver ljus för att överleva. Okej, vänta, vänta, vänta. Vi plantar inte det där. Vi måste se var det är. Vi måste sätta nya. Typ överallt. Jag tror vi behöver några i vattnet. Lyser de därifrån? Det gör de, va? Ja, det gör de. Okej, vänta. Har du några pumpabarn? Ja, nu. Hur många behöver vi? Jag tycker vi ska fylla hela vattengrunden med pumpabarn. Men då får inte växa någon vatten. Nej, men under vattnet. Alltså ett block under. Eller så kan jag pumpa barn mellan, över, sådär. Mellan vad här? Eller så där. Alltså att... Jag fattar inte. Du jag lägger menar, typ, här. Nej, ja, precis, sådär. Så att jag menar. Fast det blir jobbigt att lägga dem på det sättet. Eller kan vi ha... Och det här blocket? Ja. Fast, ja. Men, eller ska vi ha i vattnet? Vad väljer du? Jag väljer i vattnet. Okej, men är du säker på att det funkar? Ja, under vattnet så här. Där. Ja, funkar det? Ja, det gör det, tror jag. Men då har vi kol. Nej, facklor. Jag har. Ja, men ge mig dem. Så. Mm. Jag tror att man skulle dricka för man skaffa fler pumpar bara. Eller vänta, kan inte vi bara ha en liten sak som hänger ner där i taket? Nej, den lyser inte. Den lyser. Men gör ni det? Ja, den hänger ner i taket, jag hörde. Var? Här. Det går inte. Där. Och... What? Så här? Men det går inte att sätta. Då nej, tror jag man får sätta dem på ett speciellt sätt. Man måste bygga dem. Så. Då måste vi hoa där också. Jag har den här. Så. Så där kan vi göra. Jag tror faktiskt det här räcker. Okej, vänta. Vi plantar allting och ser. Mm. Fast ute på kanterna vet jag inte. Men där finns det andra pumpar. Nej, det räcker inte. Gjorde inte. Nej, kolla. Hur kände det där? Ja, det blev i alla fall normala seeds. Alltså, som drott. Så jag tror att det inte går. Okej, vänta. Nyplan. Eller, vi får ta fler som är där. Har vi en till. Bara, aha, okej. Jag fick i alla fall tillbaka sidan. Så, eller? Vänta, där. Så åker jag lägga pumpa barn i alla selar jag gjort åt dem. Så de ska hålla fast. Okej. Okay. Fast de håller inte fast i själva tiden. Vi som vi har lurat dem. Ja. Men det där borde funka. Ja.
Mm. Nej. Så. Men då, nu tycker jag vi ska ta ut. Din hund är buggad. Ja. Vi kan ta den som inte har växt klart än också. Eller ja, inte den där. Men... Som var. Annars blir det bara drygt och hugga snart. Hjälp till. Jag vet inte, jag måste kolla på korna. Jättekul. Nu är jag här. Det där var bil som kom in i rummet, en städare. Okej. Vänta, jag kollar på det här. Så kan det nu funka. Kolla. Så fint. Men hjälp mig plantera mig. Det fixar du själv. Du har varit, din familj har varit trädgårdsmästare i flera hundra år, sägs det. Nej. Det sägs så. Men det kanske inte är så. En, två. Nej, en syn till. Har du en syn? Ja, jag hade 12. Nej, du, för tillfället när vi inte har några meloner så kan vi faktiskt odla wheat här. Är du säker på att spela in nu? Mm. Okej, bra. Vi har några saplings i kistan faktiskt. Mm. Snart så är avsnittet slut, men inte riktigt än. Nej. Mm. Ja, det är några träd. Jag har 12 pumpar på analysen alltså. Det är en massa andra. Som inte är. Mm. Nu har vi ett riktigt trevligt hus här. Ja. Så. Nu är det ändå trevligare. Varför ett pumpa var buggat? Det kollar oss fel håll. Fix it. Okej, jag ska. Nej, kan inte du det? Jag hoar efter oss. Jag vänta, vad gör vi med skiten? Med skiten? Mhm. Den... gör vi inte sådär, utan vi ger det till korna. Vi gör såhär, jag delar hälften och hälften av det gör vi bra då. Så nu har vi 33 wheat och 11 bröd. Okej, men hoa där jag gjorde så att du skulle göra det. Ska jag göra barn, kobarn? Ja, ifall det går. Jag vet inte, jag har inte sagt att det går. Okej. Jo då, det går, tror jag. Nej. Jo, en gick. Jo, det gick. Alltså, jag kan inte skriva i chatten. Kan man inte. Nej. Det kanske har... Du vet den där grejen off. Vänta. Jag menar touchscreen. Jag tror... Nej, men jag menar... Vad var det? Sticky keys. Va? Nej, men du vet chat. Don't show me. Du kan skriva någonting så ska jag se vad jag ser det. Så. Skriva någonting i chatten så ska jag se vad jag kan se det. Nej, det kan inte. Okej, då är det chatten. Okej. Men nu har jag gjort kobarn. Jag tror faktiskt det går att göra mer, men... Oj, oj. Vänta, har jag 2? Och så får jag ta den ena. Ja, så. Spräng inte upp grusvägen. Ja, det är Axels grusvägen. Så, vi har 27 vit kvar. Planterar vi nya träd?
Svar ja. Ja, det var ett fint träd. Eller ja, det var ett jättestort. Två elements. Kolla inte på honom. Jag hänger pumpa varm med mig. Oj. Han gör inte äta min biff. Så, nu är borta. Kolla nu. Jag tror de är kvar där. Ja, jag försökte. Nu brinner allting. För det är dag ute. Det var bra försök i alla fall, hunden. Enderman! I huset! Nej, men bredvid den är arg för den har öppen mun. Okej. Jag tror att den är efter mig. Säkert. Ställ dig så att den är två i höjd. Det är säkert. Va? Aha, okej. Okej, det är också... Det är en spindel! Ja, men han är snäll. Jädra. Inte längre. Nej, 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 nej! Ja. Okej, okay, David. Nej, han kommer in här! Nej, vi har tak. Ja, bra. Okej, du kom nu. Vi måste ta Enderman med järnsvärd. Kom, vi går ut på tre. Kom, vänta. Jag vill ha pumpa barn på huvudet. Det ska du också ha. Ja, annars är man ovärdig. Ovärdig en Enderman. Förstås. Så nu är jag också pumpa barn på huvudet. Så. Okej, okay, jag inte. Nej, men jag är default ju. Okej. Okej, vi ser då. Så. Jag är redan ute. Ett. Nu! Var är den? Ah, den... Nej, det var en spindel. Varför är den här på mig? Var är det själva Endermannen då? Jag menar. Var är den? Ja, men default, så kolla på min skärm. Oh. Ni vet hur default texture pack ser ut med pumpa på huvudet, va? Det ser ut som en... Så man har en pumpa på huvudet? Ja. Men i TGQ så är det bara så att... Ben och pilar. Ja, men det är bara så att det blir lite suddigare. Så här. Nej. Så. Suddigare. Runt omkring. Nu blir det lite för ljust. Det var spindel på vårt tak. Den försvann. Okej, men nu har vi gått lite grann över gränsen. Så tack för att ni kollade och hej då.